En vecka i 6A! Här presenteras några lektioner på Skiftingehus. Nu är det dags för veckans första lektion. Matematik. Tjenare. Tjena. Vad ritar du för något? Jag ritar en cirkel. Vad har en cirkel med matte att göra? Jo, det är geometri. Hämta en stol och prova. Okej. Okay. Det är kul att jobba med matte. Ja, visst är det. Nu är det dags för slöjd. Vad är det du gör, Gustav? Jag ritar skulpturen. Nu är min skulptur klar. Vidare till musiksalen. För att bli bra på musik måste man öva. Nu är det dags för bild och det här är våran bildsal. Tjena ful, det är jag som är Slender och jag ska rita av dig. Snart klart, nu är jag klar. Så vad tycker du om den? Åh, vad ful den är, Slender. Jag ska ta sönder den. Vad tycker du om min bild? Jag ska jaga dig till döds. Aj, aj, aj. Hej då allihopa, vi ses imorgon. Aj, aj. Nästa lektion, hemkunskap. Nu ska jag ställa pastan på spisen. Har du haft vatten nu i kastrullen? Va? Vadå vatten? Utan vatten började brinna! På hemkunskapen lär du dig allt om matlagning. Veckans sista lektion, idrott. Okej, dags att byta om. Slut för idag. Wow. Wow, hon var lång.